Okej. Jag tror att det här blir det sista inslaget från det här videobåset på Hultsfred. Vi håller på att packa ihop tältet nu bakom. Måste jag känna att jag är ganska trött, men det har varit så bra och så kul. Vi har haft så mycket folk inne i våra tält. Tagit kort på dem. Och så har man gjort sina knappar. Det har verkligen varit fullt hela tiden. Men framförallt har det varit ett jättebra tillfälle för oss på Rädda Barnen att komma ut och träffa massa unga folk och prata om hur vi kan bli ännu bättre och vilka frågor de tycker är intressanta och vilka frågor de tycker vi ska jobba mer med. Och sen har det varit förstås jättebra också att prata om effekt på en ungdomsväv. Och hitta fler folk som vill vara med och producera material för den sidan. Nu spelar Sahara Hot Nights bakom oss här borta. Och det är sista kvällen på festivalen. Saturday night. Ja, det har varit verkligen en suverän vecka. Det känns som en lång vecka, en tuff vecka, men en väldigt, väldigt rolig och bra vecka. Det är så kul att komma ut så här och träffa så här mycket folk. Det är lite svårt att beskriva nästan, men vi har haft fullt i vårt tält hela tiden egentligen. Vädret, dåligt ibland, bra ibland. Helt ok. Jag tror att vi helt enkelt får logga ut med det här och sen får vi komma igen någon annan gång. Kanske på Hultsfred nästa år, vem vet. Tack så jättemycket för alla bidrag, ni som har varit inne i videobåset. Man blir ju rätt så förvirrad här inne, för man vet inte riktigt vad man ska säga, även om man hade en tanke när man gick in. Men vi har ju fått in så himla många bra klipp. Så kolla på de andra och försök hitta en favorit. Kommentera gärna. Och gå gärna in på Effekt också och kolla, läs, kommentera och tyck till. Så hörs vi där helt enkelt. Effekt.rb.se. Okej? Okay? Trevlig sommar nu då. Så hörs vi. Hej!